Av alla nya verktyg i Office 365 är Teams det mest centrala. I Teams kommer du att hitta dina arbetsgrupper och där finns all er gemensamma information sparad. Du kan även kommunicera med andra i din arbetsgrupp via Teams och det här kan du göra med både röst och text. I teamet kan ni även lägga upp gemensamma anteckningsböcker från OneNote eller en gemensam planering från Planner. Du kan även se din egen kalender från Outlook eller din planering från exempelvis To-Do. Du kan dessutom chatta med en enskild person eller med en grupp personer, både med text, röst eller som ett videosamtal. Det finns många vinster med att vi börjar använda Teams i Skellefteå kommun. En viktig funktion är att all information som läggs i ett team direkt blir tillgänglig för alla i teamet. På så sätt blir organisationen mindre personkänslig. Om en person slutar och inte längre är med i team finns ändå all information som personen skapat kvar i teamet. Om en person börjar och läggs till i ett team får personen direkt tillgång till all information som finns i teamet. Informationen i Teams är också tillgänglig från vilken plats som helst eftersom att Teams, precis som hela Office 365, är en molntjänst. Med Teams så får vi också ett nytt verktyg för att kommunicera internt. Teams kan ersätta det vi idag gör med e-post, Skype och telefon. Teams fungerar också som ett nav för allt arbete i Office 365 eftersom att alla program som finns i Office 365 går kopplat till Teams. Och viktigast av allt så stödjer Teams kommunens nya arbetssätt där digitalisering, transparens och samarbete är viktiga ord. Du kan komma åt Teams på tre olika sätt. Antingen så loggar du in på webben via portal.office.com och öppnar Teams därifrån. Eller så laddar du ner Teams från Software Center. Eller så laddar du hem appen för Teams till din mobiltelefon. Om du vill ha mer och utförligare information om Office 365 hittar du det på webbsidan skellefteå.se/digitalarbetsplats. Där finns bland annat en uppstartsguide för dig som är ny användare av Office 365 i Skellefteå kommun.